Det goda livet, vad är det? Och hur kan våra mobiltelefoner, iPads och appar hjälpa oss till ett bättre liv? I samarbete med Stiftelsen för strategisk forskning studerar forskarna på Mobile Life Center hur vi människor beter oss, vad vi tycker är roligt och hur man kan använda sig av den kunskapen i ny teknik. Överallt finns prylar och leksaker och det är inte så konstigt för det är nöje som är i fokus för forskarna på Mobile Life Center i Kista. Här sitter konstnärer, ingenjörer, sociologer och antropologer och designar framtidens teknik. Så vårt fokus är ju på det roliga i livet, så vi struntar ju egentligen i arbete utan vi vill ju titta på fritidstillämpningar och spel och social samvaro och känslor och sådär. Och vi får ofta den här reaktionen då, men ska ni forska på det? Det är ju oseriöst. Vad gör ni på jobbet? Leker ni hela dagarna? Men om man tittar på vad den här digitala tekniken faktiskt används till, om man tittar på mobilen så är det ju mycket appar för fritid och lek och vad går livet ut på? Går inte livet ut på att vara en social, emotionell varelse tillsammans med andra människor? Och arbete är naturligtvis en del av det, men det finns mycket annat vi gör i livet. Och då måste vi studera det och förstå det. Så vi pratar ibland om att vi gör seriösa studier av det icke-seriösa, det oseriösa. För att förstå det i detalj så djupt att vi kan göra god design. Och om vi gör god design för spel och lek och social samvaro så kan ju det smitta av sig också in på jobbet. Så att vi inte bara har de här klonkiga systemen på jobbet utan att vi också får njutbara system där. Det handlar alltså om samverkan, interaktion. Närmare bestämt digital interaktion mellan människan och maskiner som mobiler, sensorer, datorer och iPads. Och du är professor i interaktionsdesign. Mm. Vad är det? Jo, då försöker vi utforma den interaktionen och titta på hur ska det se ut eller höras eller utformas för att vi ska få till den kommunikation vi vill ha mellan människan och den mojäng vi har byggt. Men spelar det någon roll hur det ser ut då? Det spelar jättestor roll. Så det som mitt område har forskat på lite längre bakåt i tiden, det är ju det här med användbarhet. Och det vet vi alla hur ett system som inte är användbart, hur det hemskt det kan vara. Så det är det första kravet då, att vi måste få till det så att folk faktiskt fattar vad man kan göra med ett system. Eller en mobil, eller en app, eller vad det nu är man har. Men sen nästa steg är ju att inte man bara fattar utan att man också tycker om det. Ett syfte är att studera hur ny teknik får människor att ändra vanor och mönster och att utifrån det spana in i framtiden och försöka förstå åt vilket håll teknikutvecklingen går. Och våga testa ny teknik och nya användningsområden. So these are SafetyU cubes connected to Spotify. You can like instantly pick and play. So for example the script, I just press and then it starts playing. I can shake to get another album, other artists. And I could also like connect them to share them with other friends. And you have to imagine that these are placed in your home and accessible to anyone who's visiting. Vad är det här för någonting då? Ja, det här är en tillämpning som mäter korttidsstress eller emotionell upphetsning. Så om du blir väldigt stressad eller väldigt glad eller väldigt arg så svettas du lite mer. Och det kan vi mäta med en sensor som vi har satt här. Så på mobilen så kan vi se i realtid hur du reagerar. Så att vi kan se både hur mycket du rör på dig. Då blir det liksom lite mer vitt här. Och sen kan jag se om du reagerar emotionellt. Då ändras färgen. Så just nu är du grön. Inget speciellt händer just nu. Ja, men då måste vi testa att springa och se vad som händer. Vid stress eller rörelse ändras alltså färgen. Från det lugna gröna till signalfärgen gult. Och i värsta fall orange. Det var jobbigt. Gult. Centret ska fungera som en omvärldsbevakare för teknik och ligga många år framåt i sina profetier om teknikutvecklingen. Och än så länge har forskarna haft ganska så rätt. 2005 sa man att det inom en nära framtid skulle komma en mängd appar inom lek, spel och social samvaro som skulle kunna användas på alla telefoner, oberoende operatör. Vilket redan 2007 besannades då smartphones blev verklighet.
Så det vi säger idag är att det kommer det som heter Internet of Things, alltså att alla våra saker blir uppkopplade, att digital interaktion kryper in i grejer och att det förändrar en väldigt massa konsumentprodukter. Så vi får sporttillämpningar där du bär sensorer på kroppen och så laddar du upp i molnet och så matchar man din data mot andras data och så får du rekommendationer i realtid medan du åker i Vasaloppet. Eller du kan få en hälsoapp som håller ordning på hur din kropp reagerar i olika situationer och så får du feedback baserat på mönster från stora mängder data. Då. So what is the hat doing? It's controlling the music player in your phone. So you can switch on the music or volume up or next song with the hat by doing just controlling like this with textiles electronics. Jo, men mitt mål är ju att förändra världen. Det är det ju, absolut. Jag vill att vi ska bygga mycket mer human och intressant teknik. Och att vi i Sverige ska utnyttja våra styrkor då, att vi är väldigt bra på IT. Och vi är väldigt bra på design. Skandinavisk design. Och den skandinaviska designmodellen som handlar om att vi bryr oss om användare i våra designprocesser. Det är ju vad vi är kända för. Alla de sakerna, det är det som vi tycker är viktigt. Det är viktigt.